Kul att vara här. Jag tänkte börja med att presentera mig själv. Jag heter Johan Lind och är vd och en av tre grundare till Vertiseit, ett bolag som vi kommer att notera på Nasdaq First North i slutet av månaden. Vertiseit, vi jobbar med att stärka kundupplevelsen i butik med hjälp av digitala lösningar. Och det räcker att slå upp egentligen vilken tidning som helst för att se liksom vilken stor förändring hela retail-sektorn befinner sig i. Och man kan säga att på det stora hela så växer ju hela detaljhandeln. Men det som har hänt är att det kommer in digitala aktörer. Vi har traditionella retailers som inte har hunnit ställa om till att möta egentligen nya konsumentbeteenden och förväntningar. Vi tror egentligen att slaget handlar inte om det är e-handel eller butik. Utan det handlar om hur får man detta att funka ihop. Idag står e-handeln i Sverige för 10%, 90% är fysisk retail. I USA där Amazon har kommit längre är det 20% e-handel, 80% fysisk handel. Och det spelar inte detta någon roll om det skulle bli 30-70 eller 50-50. Utan det handlar ju om hur möter ett varumärke, en kund och får det att funka i alla kanaler. Det vill säga sociala medier, e-handel, fysisk butik. Vi startade bolaget för 11 år sedan och vi är idag 50 anställda, lite drygt. Vi har tagit en väldigt stark position på den här snabbväxande marknaden. Vi har vuxit med lönsamhet och mycket av det bygger på att vi har en stor andel återkommande intäkter som också har gjort att vi har vågat anställa, för vi har hela tiden vetat vad vi kommer att tjäna en bra bit framåt i tiden. Och när vi startade bolaget så licensierade vi in en plattform, en amerikansk plattform som vi byggde alla de här lösningarna på. Men sedan några år tillbaka så äger vi plattformen själva i ett dotterbolag som heter då Dice International. Så att Vertiseit, vi är en helhetsleverantör, jobbar direkt emot slutkunder. Och sen så äger vi idag hela teknikstacken. Och där, det äger vi till 100% i dotterbolaget. Lite snabbfakta. Vi är fortfarande ett relativt litet bolag. Proformas omsätter vi 79 miljoner förra året. Vi har rörelsemarginal på 5%. Tillväxt på 49% förra året. Drar man ut, man ska veta att det var boostat av ett förvärv på 10 miljoner den tillväxten förra året. Så den ligger över det vi snittat. Och vi har någonstans gått från att när vi satt i min lägenhet där och var årets unga företagare till att vi blev årets företagare i Halland förra året. En casefilm för att se vad det faktiskt innebär i praktiken. Detta är för 2 år sedan när vi gjorde ett första pilotcase åt Volvo som nu är vår största kund. Jag heter Susanne och jag är retailansvarig på Volvo Cars Sverige. Laholm för oss är ju en pilotanläggning i en skarp digital anläggning, vilket är en jättespännande upplevelse för oss på Volvo. Vi ser ju det här som en stor möjlighet för oss att få ut all vår kommunikation hela vägen ut i anläggningen. Syftet med att gå digitalt är egentligen 2 saker. Både att få den sömlösa kundresan från allt det som kunden möts av digitalt i kommunikation till det de gör själv digitalt, det att de kommer till anläggningen. Och att vi ska få ett fantastiskt bra säljstödsmaterial för säljaren att kunna jobba med som ska komplettera bilen. Anläggningarna i framtiden kommer att vara till stor del digitala och då kommer de att spela en viktigare roll i den digitala kundresan. Så att det sammanfattar det ganska bra. Det som sagt, den är 2 år gammal nu. Det var när vi gjorde första piloten. Och förra året så tecknade vi ramavtal för svensk Volvohandel. Och de är nu vår största kund. De är strax under 10% av vår omsättning. Vi har 200 varumärken på kundlistan där 30 bolag står för
70% av omsättningen. Och kollar man lite på adresserbara marknader så är det egentligen överallt där man faktiskt, där en kund möter ett varumärke i en fysisk miljö. Det är våran avgränsning. Så att, det är alltid från Burger King där vi gör de digitala menyerna i Sverige och Danmark. Har vi hållit på med länge. Till vi har både Stena Line, Scandlines, Viking Line på havet. Där mycket styrs av GPS-positioner, var fartyget befinner sig, hur man kommunicerar. Till modeindustrin där både Lindex och Gina och Gelindeberg tecknade avtal med oss då förra året. Så att, det har kommit lite bransch för bransch kan man säga. Hela liksom affärsidén är ju någonstans att hålla liksom retailkunden i handen genom den här omställningen. För att det här är ju ganska nytt. Liksom de här stora omställningarna som sker nu, det är ju utmaningar som ingen har gått igenom tidigare. Så att vi har försökt liksom plocka ner det. Och istället för att komma in som konsultbolag och säga förändra er eller dö, så har vi liksom plockat ner det och sagt okej, hur ser kundernas förväntningar ut på er? Var står ni idag? Och hur kan vi liksom brygga detta? Så att, och det har varit väldigt framgångsrikt. Och sen tar vi då också ett helhetsansvar för den här infrastrukturen och lösningarna. Och vi har i princip, vi har haft en churn rate på 2%. Så vi tappar i princip inga kunder. Och det är det som också gör att man kan bygga liksom ständigt växande återkommande intäkter. Då. Så att Vertiseit, som är moderbolaget, där jobbar vi som en helhetsleverantör som vi är inne på i värdekedjan. Så vi jobbar med strategi. Vi jobbar med att göra kundspecifika tillämpningar med touch-applikationer. För till exempel göra en digital butik för tillbehör i Volvo-fallet. Det är mycket datadrivet innehåll. Att baserat på vad det är för målgrupp under en viss tid så styr man vad man kommunicerar eller att ha automatiska prisuppdateringar till exempel i kommunikation. Men sen kopplas allt upp mot en molntjänst. Och det är ju kärnan i hela affären. Så att molntjänsten nu, den heter Dice och ligger i liksom dotterbolaget. Och där utvecklar vi plattformen. Och det är den, med den som bas som vi också liksom bygger de återkommande intäkterna i form av licenser och drift, övervakning och support. Och sen har vi självklart då skärmar och teknik. Men det är ingenting som vi rör själva. Vi projektleder utrullningarna i en ny butiksöppning till exempel. Men det går direkt från distributören. Och sen har vi underleverantörer för installation. Och sen tar vi tillbaka det som är asset management. Det vill säga att dokumentera alla system som är ute. För att kunna förvalta lösningen åt kunden över tid. Och ta hand om övervakning och drift. Det fina med det här är ju någonstans att det är ganska tydligt vad det är för liksom värden man skapar. Du kan ju rent konkret se i ett Burger King-fall hur väl lyckas vi säljstyra från Whopper till ett kampanjmål. Vi kan hela tiden mäta oss på det. Liksom. Och när man märker att det inte fungerar, då kan vi ju bara skifta. Då ska den hamburgaren ta för sig mer och avvika grafiskt eller vad det nu må vara. Samma sak om du har ett fysiskt utbud i butik att prova ifrån. Och sen komplettera det med till exempel e-handelsutbudet. Då är det också väldigt mätbart att se. Att vad händer om vi tar det fysiska utbudet av skor och kompletterar med ett digitalt utbud av skor till exempel. Och det andra är hela varumärkesperspektivet. Där i och med att du möter kunden i så många kanaler, då måste det hänga ihop. Det funkar inte liksom längre att skicka ut roll-ups till butikerna. Utan det du möts av i sociala medier, på din e-handel och i annat, det måste vara exakt det som du möts av i kommunikation när du kommer till butik. Och för slutkunden handlar ju detta om att man ska få en sammanhållen kundresa. Som i Volvo-fallet vi såg. Du börjar konfigurera bilen hemma. Du kan fortsätta konfigurera bilen på anläggningen. Och att du ska få då bättre guidning och service. Då kommer vi till vår affärsmodell.
Så när jag har förstått så utvecklar vi kundspecifikt i det vi kallar agency. Egentligen, det är ungefär 10-15% av vår omsättning. Det är att faktiskt göra workshops med kunderna, att göra de här kundspecifika integrationerna, touchlösningarna. Och sen rullar vi ut i systems infrastrukturen. Men detta är ju egentligen bara möjliggörare. Det är här vi skapar affärsvärde för kunden. Och ju bättre vi är på detta, desto mer får vi återkommande intäkter i SaaS då. Och det är ju då licens och drift och övervakning på den installerade basen. Och det är detta som jag tycker har varit nyckeln till för oss. Och det ser man här. I det högra diagrammet så ser man hur de här återkommande intäkterna ökar. Så det är alltså bara den delen av återkommande intäkter. Och där ser man att 2012 så var vi någonstans mellan 0 och 5 miljoner. Och nu är den uppe på 23,9. Den har faktiskt passerat 25. Så att vi taktar liksom 25 miljoner i ARR nu då. Och i det vänstra diagrammet så ser man det skiktade diagrammet till vänster. Där ser man hur varje årskull av kunder har vuxit. Och det är också viktigt att de är uppåtgående och inte nedåtgående. Då behöver man ju fylla på tratten mycket fortare med nya. Utan det här är ganska fint att ju mer våra kunder rullar ut i form av infrastruktur, tillämpningar, desto mer växer våra återkommande intäkter. Marknaden som sådan, den växer också. Så att vi seglar liksom med trend. Den stora marknaden kallas digital signage. Och det är en digital skyltning kan man översätta det till. Och den spås fortsätta öka i 16,6% fram till 2024. Och det är egentligen i linje med hur det har sett ut. Och då bakåt också. För oss så är ju nyckeln i det här, det är ju att se till att rulla ut i alla kundens enheter. Men också att hitta fler och fler tillämpningar i varje enhet. För då får vi ju en bättre multipel när vi rullar ut. Och här ser vi att det är en jättestor spridning då i Volvo-konceptet har vi upp till 25 tillämpningar. För en enskild återförsäljare. Och i andra retail-koncept så kanske vi bara har en skärm som inkastade mot gatan och en lojalitetsskärm bakom kassan. Så att det handlar ju här om att se till att vi hittar så många digitala tillämpningar som möjligt som skapar värde i kundens affär. Och att vi får med oss det när vi rullar ut koncepten. Är det ganska roligt för vi har rullat ut bland våra 20 största retailkunder i 18% av deras butiker. Så att på befintlig kundbas har vi väldigt stor tillväxtpotential. Och vi snittar en 3 tillämpningar per sajt. Och där de största koncepten har vi 25 tillämpningar. Så att vi kommer komma in på det sen med våra finansiella mål. Som är liksom att det långsiktiga målet är att växa de återkommande intäkterna till 50 miljoner. Och vi taktar idag 25. Och det löser vi egentligen via att rulla ut från 18-40% på befintlig kundbas egentligen. Här är ledningsgruppen. Så vi har Oskar och Adrian och jag som var grundade bolaget. Vi är fortfarande operativa. Jonas, han är ny CFO. Han var bankchef på Handelsbanken i Varberg. Som var våran bank, så han säger att han har gjort due diligence i 8 år. Och sen så har vi Emil och Kristina. Där Emil jobbar med att utveckla kundernas lösningar som Customer Experience Manager. Och Kristina är marknadschef. Styrelsen så har vi lite några kända ansikten tror jag. Vi har Ville Schotenius. Han startade Björn Borg och tog det till börsen. Han har ju suttit i ett stort antal börsnoterade bolag. Bland annat med noteringen av Collector. Vi har Emma Stjärnlöf. Hon är årets marknadschef i Sverige. Nordisk marknadschef för Adidas. Jan Kjellman, han har varit med också sedan
många år tillbaka i styrelsen. Han har varit global chef för IKEA Food. Tog det från start till 10 miljarder innan han lämnade. Nu har de passerat 2025 tror jag. Och så har vi Jon Lindén. Han var med och grundade ett bolag som hette Procera Networks. De sorterade internettrafiken ner på så här paketnivå så man kunde se vad var sociala medier eller vad var Spotify och vad var att man browsade på nyhetssajter. Så att det finns ju idag mobilabonnemang som är att du har gratis till exempel när du lyssnar på musik. Det var deras teknik som gjorde möjligt. Han tog det till Silicon Valley och noterade i USA. Adrian är en av oss tre grundare som sitter kvar. Får representera, veta hur det funkar i verkligheten hos oss. Och så har vi Mikael Olsson som bakgrund bland annat på sjätte AP-fonden Amplico drev han. Och nu jobbar han på ett family office här i stan. Långsiktiga mål. Det är att växa de återkommande intäkterna till 50 miljoner i ARR. Och det är egentligen bara att fortsätta i tangentens riktning. Göra det vi har gjort och ha nöjda kunder och rulla ut på befintligt. Och sen 2023 då vill vi att ett av världens starkaste konsumentvarumärken ska välja just oss när man rullar ut ett globalt butikskoncept. Vi ska ha en tillväxt på minst 20% per år. Vi ska tjäna minst 15% och vi ska dela ut pengar under resan. Och vi har haft starka kassaflöden hittills och vi har faktiskt delat ut pengar under resan. Tänker vi fortsätta med. Det är lite udda nu har jag förstått att man ska dela ut pengar till aktieägarna, men vi tänkte vara ett sånt bolag. Och sen kollar man bakåt här från 14 till 18 så ser man ju både hur de återkommande rad 2 har ökat jättestabilt men också hur bruttovinsten ökar. Så vi har ju hela tiden balanserat mellan 5 och 10% i resultat och så har vi anställt fler och fler. Och passerat 50 anställda nu då. Så att vuxit med egengenererade medel. Vi har gjort små förvärv, 4 förvärv med egengenererade medel under resan. I prisklass mellan 5 och 10 miljoner. Så att det hade varit en bra resa. Dotterbolaget Dice förvärvade vi 2017. Och det är liksom själva plattformen, själva affärssystemet kan man säga i botten som vi gör lösningar på i Evertiseit. Och den här plattformen, de hade hållit på ut, de hade funnits på marknaden i 14 år. Fantastisk liksom, team av ingenjörer och fantastisk liksom, teknik. De var verkligen teknikledare inom vissa tillämpningar i den här branschen. Men det vi har skruvat på var ju framförallt att man sålde då styckelicenser. Och nu har vi styrt om så att det bara är SaaS. Och att det var en så här generell digital signage-produkt för alla marknader. Och vi har då valt att nischa produkten mot kundupplevelsen i butik. Så att superspännande resa. Och det gör ju att vi har helt andra helt andra förutsättningar när vi ska liksom skala upp verksamheten internationellt i nästa steg. Varför går vi nu då till börsen? Jo, det är ju någonstans att vi vill kunna fortsätta förvärvsresan. Men i den prisklassen som vi har förvärvat hittills, det ger inte riktigt effekt längre. Ska vi fortsätta med det så behöver vi ta och förvärva större bolag. Och det är väldigt tacksamt. Alltså vi har ju förvärvat bolag som inte har fått ihop kalkylen. Men i och med att ha ganska reella inlåsningseffekter i infrastruktur och integration mot andra system och sådär. Så att förvärva kundstock har varit väldigt gynnsamt kan man säga. Och sen har vi produktutvecklingen i Dice. Där vi ser att vi liksom kommer få det kommer vara värt att komma fram snabbare och behålla liksom försprånget där. Så här ser erbjudandet ut. Vi har en pre-money-värdering på 165 miljoner.
erbjudande storlek 69. Vi har säkrat upp 74% mot hörnsten nu. Och resten släpper vi emot retailmarknaden. Det är 30 miljoner som är nyemission. Och resten är befintliga aktier. Och det är lite blandat. Alla som har varit med hela resan nu då i 11 år har fått välja hur man vill göra. Och vi har en som är i styrelsen som heter Pelle Körberg som tyvärr blir sjuk. Han säljer hela sitt innehav. Och alla andra säljer mellan 0-30%. Teckningsperioden börjar idag. Så att PM:et gick ut precis. Så ni kan gå in på corporate-sidan som första besökare nu. Och 28 så är första planerad dag för handel. Och sen är det livet som noterat bolag. Här är ägarlistan och det är sista sliden. Så hoppas jag att ni har många intressanta frågor. Ja, men då tackar vi så mycket för det så långt, Johan Lind. Välkommen. Tack. Nu satte du lite press på mig här att ha intressanta frågor. Jag tänkte börja med en klassisk sportfråga. Hur känns det i den här spännande fasen ni är nu? Nej, men detta är ju superspännande, det är klart. Jag var ju med när vi startade bolaget uppe i en lägenhet på Vinden. Och det är klart att det är en milstolpe. Men jag tror att det kommer vara minst lika spännande de kommande 10 åren. Och om vi tittar liksom av det som händer i bolaget, vad tycker du är den mest kittlande, intressanta utvecklingen just nu? Just nu så är det ju att marknaden, helt plötsligt så kommer ju folk till oss. De ringer in. När vi för 5 år så fick liksom lägga ner 30 samtal på att få ett möte så kommer bolagen till oss. Och det är ganska kul. Vi märker också att vi kan vara mycket mer selektiva i vilka kunder vi väljer att approchera. Så att vi har ju egentligen bara en shortlist på 30 bolag som vi vill liksom jobba med. Och vilken sorts kunder är det ni vill ha nu när ni kan välja att vraka som det låter? Nej, men vi vill ha de som har en stor installerad bas av butiker. Och där vi också ser att fysisk handel kommer vara väldigt viktigt för dem i den fortsatta resan framåt också. Så att det finns många bra aktörer i sällanköp till exempel. Man blir ju lite nyfiken här nu då när du ser att folk har börjat ringa till er. Vilken typ av folk är det som ringer till dig? Det är försäljning och marknadschefer primärt. Och var sitter de på vilken typ av företag? Ja, det är ju modeindustrin är ju, där är det ju väldigt hett just nu. För de är under så stor press. Och där har förändringen gått väldigt snabbt i hur kunderna förväntar sig att deras upplevelse ska vara. Och sen skulle jag nog säga att sällanköp, traditionell sällanköp, där kommer det hända mycket kommande åren. Men jag har stått här på scenen och intervjuat andra företag inom just digital signage till exempel. Mm. Hur är konkurrensen? Ja, men det är rätt spännande, för backar vi 5 år. Då skulle jag säga att på min Excel-snurra med konkurrenterna så var det 30 bolag. Och nu är vi 3 eller 4 beroende på hur man räknar. Har du köpt de andra? Nej, vi har nog köpt allihop. Vi har köpt 4, men de andra har ju också köpt. Ja. Men vi har lite olika position. Vi har Z-Display som är noterat, säkert många som känner till. Vi har Visual Art som är privatägt. Och där kan man säga att de har McDonald's, vi har Burger King. De har Ica, vi har Hemköp. Så de är jätteduktiga. Och sen så har vi sådana som är lite angränsande som MultiQ till exempel, som har gått från att vara skärmtillverkade till att gå mot digital signage. Men vad betyder den här konkurrenssituationen för er då? Nej, vi tycker bara det är bra. Jag ser gärna att det kommer in några till som liksom försöker höja ribban i branschen. Man brukar säga så. Nej, men det är på riktigt, så tror jag att det är en bransch som växer och det kommer finnas att göra till alla. Men hur tar ni kunderna framför de andra då? Nej, men det är ju att vara bäst på att förstå kundens affär och hur man skapar långsiktigt värde. Jag tror det är ju egentligen, i längden är det ingenting annat som kan bräcka det. Det spelar ingen roll vad du har för prispunkt eller vad du har liksom för andra strategier, utan det är ju hur duktig är du på att skapa värde i kundens affär. Hur duktiga är ni då kontra de andra? Ja, men vi har haft snabbast tillväxt utav våra konkurrenter.
kan ni läsa i prospektet nu. Och i och med att vi har snabbast tillväxt och inte tappar några kunder så tycker jag det är betyget. Du tycker det talar för sig själv. Ja. Det är klart att du vill ha in pengar i bolaget nu, men varför ska de här människorna här i rummet och på webben gå in i er? Varför är det gynnsamt för dem just nu? Ja, men någonstans är det ju... Det beror ju på vad man letar för investeringar. Men för mig så är det ju... Vi har ju bevisat oss. Alltså att vi har ju en historik av liksom 8 årsredovisningar i följd med lönsamhet och starka kassaflöden. Vi har bevisat att vi har liksom förvärvsförmågan. Vi har liksom gjort 4 förvärv som vi har integrerat väl i verksamheten. Vi har kunderna och sen har vi ju då mycket tillväxt på befintlig kundstock som är säkrad. Tar vi bara hand om kunderna väl så ska vi ju lyckas rulla ut där också såklart. Vad säger ni som sitter här i rummet och gärna på webben för att också ställa frågor? Har ni någon fråga här till Johan? Inte för tillfället. Men det man sitter och har i bakhuvudet då när man är investerare, det är förstås, vad är era risker då? Ja, men det är ganska intressant. Det är klart att i och med att vi försöker ta större och större kunder för att få bättre och bättre utväxling på vår nedlagda tid när vi liksom tar in en ny kund, så är det ju faktiskt hur det går för de kunderna som vi väljer att satsa vår tid på. Det är därför vi försöker vara lite selektiva. Så att du har ju liksom kundrisken är ju den ena. Sen kan man säga att i dotterbolaget Dice, där har vi, jag gick inte in på det så mycket för jag hade begränsad tid, men där är ju strategin att hitta återförsäljare i världen som är precis som Vertiseit, fast där vi då med en partnerstrategi kan komma ut med plattformen, och där är ju liksom risken högre. Men kollar man på caset och hur det värderas så kan man ju räkna hem caset på Vertiseit och våran utväxling av återkommande intäkter. Men den stora liksom kryddan i det här är ju, lyckas vi ta Dice till världens främsta plattform för kundupplevelsen i butik och hitta 30 motsvarigheter till Vertiseit i världen. Det är ju där. Det är ju den resan vi också vill göra. Mm. Och vi pratade kundrisk och vi pratade modeindustri bland annat. Hur klarar ni en lågkonjunktur? Nej, men det är ju det som är det fina. Men det är ju samma för alla bolag som har så här stor andel återkommande intäkter och abonnemang och kontrakterade intäkter. Att det du tappar då, det är möjligtvis utrullningstakt. Och det är ju mycket infrastruktur och hårdvara och, i systems för oss. Men den installerade basen du har, det är inte så att bara för att det blir lågkonjunktur så kan man ha svarta menyer på Burger King. Utan de kommer förhoppningsvis fortsätta rulla. Då köper de ännu mindre helt enkelt. Sen har jag ju sett era nyhetsflöden, ni söker mycket personal. Är det för er som för andra techbolag att tillgång till kompetens är en flaskhals? Inte än. Tvärtom skulle jag säga att vi har ju huvudkontoret i Varberg. Och i den storleken vi är nu så kan vi ju... I Varberg har vi fördelen att vi kan vara liksom attraktiva sporten. Att folk söker sig till oss. Vi har många systemutvecklare som vi har rekryterat som har pendlat till Göteborg. Till större arbetsgivare. Och det då skapar det ju ganska mycket bättre villkor för dem att slippa pendlandet och vara hos oss. Vi kan vara löneledande i Varberg. Skulle vi haft utvecklingskontoret i Stockholm, då tror vi att det stämmer ställt. För att då hade vi konkurrerat med Sebastian på Klarna och de andra. Yes, men du, då får vi faktiskt avrunda där. Men jag säger tack så mycket till dig. Lycka till på resan framåt här nu. Ja, men tack så mycket. Tack ska ni ha.